Det här är Jeopardy. Med oss i studion ikväll har vi Skogsmård, en Valheim-veteran i röd skrud, Von Adler, känd från halv åtta hemma hos mig, och Linus, en halvalv i grönt. Dagens värd är Jonathan Lundqvist, och här är dagens kategorier. Vi ska nu göra en liten gammal barnramsa för att ta reda på vem som börjar, eftersom jag har glömt hur det riktiga Jeopardy då brukar det avgöra den saken. När vi kör andra kategorin, då kommer det vara så att den som ligger sist får välja kategori först. Men nu tycker jag att vi helt enkelt kör Ole Dole Doff, Kinke Lane Koft, Unke Bad. Jag har glömt bort hur den där ramsan går. Vi kör, eftersom Limpovic räddade oss genom att komma in, som vår tredje spelare, så får han välja först. Välj kategori, Linus. Jag tar Astrid Lindgrens värld för 200. Astrid Lindgrens värld för 200. På denna gata bor Lotta. Linus? Vad är Bråkmakargatan? Och det är rätt. Nästa. Ja, vi tar 400. Tack. 400. Vår befriare. Skogsmård. Vem är Tengil? Rätt. Skogsmård, vilken väljer du? Olympen 200. Olympen 200. Gudarnas konung som absolut inte kunde ta ett nej. Skogsmård. Vem är Zeus? Lite underligt uttal där, men vi godkänner det helt och hållet. Skogsmård. Snelhäst för 200. Snelhäst för 200. Magisk häst med horn som dras till oskuldsfulla kvinnor. Von Adler. Vad är enhörning? Rätt. Välkommen in i spelet, Von Adler. Vad väljer du? Jag har tryckt varje gång. Första gången vann. Då tar jag ökända örlogsfartyg för 200. Ökända örlogsfartyg för 200. Tyskt slagskepp som sänkte den brittiska slagkryssaren Hood. Linus. Vad är Bismarck? Det är rätt. Vad tar du härnäst? Ja, vi tar 400. Ökända örlogsfartyg 400. Kejsarens stolthet som sänktes av amerikanskt flyg utanför Okinawa 1945. Linus. Vad är Yamamoto? Korrekt. Nästa. Nej, faktiskt inte. Yamashiro var amiralen, Yamato var skeppet. Det var helt rätt, jag hade fel. Ja, jag ska, det är också helt rätt. Jag ska se om det finns något sätt jag kan korrigera det på. Men jag tror inte det. Jag tror att dessvärre får Linus där en bonuspoäng. Så jag är ledsen. Men vill ni att jag ställer om från randomized till att det handlar om antingen timing eller för den som trycker först? Nej, vi kan köra randomize. Men vi får räkna bort 400 poäng från... Vi kommer ihåg det. Vi försöker Linus. Komma ihåg det helt enkelt. Linus, eller förlåt, ja, vänta, stopp. Fel, så. Ja, eftersom Adler påpekade skillnaden där så får han välja nästa. Ja, Olympen 400 då. Olympen 400, dödsguden som blev skurk i Disneys Hercules. Von Adler. Vem är Hades? Korrekt, nästa. Olympen 600. Olympen 600, äkta son till Zeus och krigets, våldet och brutalitetens gud. Skogsmård. Vem är Ares? Korrekt. Skogsmård får välja nästa. Snelhäst 400. Snelhäst 400, världens mesta häst.
Det var alltså ingen som kunde att det var Mulle. Ni har alltså inte haft en syster som läste Min häst när ni var små. Nej. Ni har missat någonting. Mulle är en fantastisk serie. Skogsmård, du kan lika gärna ta nästa. Vår blå planet 200. Vår blå planet 200. Det enda havet döpt efter en kontinent. Von Adler. Vad är Indiska oceanen? Korrekt. Och förlåt, jag låste upp era basses lite för tidigt där, men det är ingen skada skedd. Ökända örlogsfartyg 600 då? Ökända örlogsfartyg 600. Och det är en dubbelchans! Så vänligen slå in din hur mycket du vill satsa i rutan där nere. Vart då? I din lilla ruta här nere, i där du ser där ditt namn brukade stå. Ja, ah, och hur mycket har jag att satsa? Du har 800 att satsa. Ja, då vill jag ha 800. Okej. Skriv in det också. Det gjorde jag. Okej. Vänta. Varför kan inte jag visa... Får se. Reveal Daily Double. Jag kan inte... det kan vara så att jag måste skriva in det åt dig. Submit. Ja. Otursförföljde amerikansk jagare som öppnade eld mot president Roosevelt. Den kan jag inte. Fan. Vad är William D. Porter? Jag tryckte på knappen. Ja, var... Dagens dubbel får bara Von Adler svara på. Ah, fan också. Den... Jag hade... Ja. Von Adler, du är inte William D. Porter. det är ett av internets största meme-fartyg, men okej. Ja, jag trodde det var Kamchatka. Jag körde örlogsfartyg för 800. Okej, 800. Ryskt depåfartyg som nästan startade krig mot tre olika länder. Von Adler. Ja, vad det kan chatta. Korrekt, och där fick du tillbaka dina 800 i alla fall. Det är lite roligt att jag nämnde det precis innan jag får en fråga. Då kör vi ökända örlogsfartyg för 1000. Ökända örlogsfartyg för 1000. Det tyska slagskeppens ständiga skugga. Vad är prins Eugen? Tunga kryssaren prins Eugen. Jag trodde det skulle vara Sheffield. Nära nog, men jag tror att prins... Både Bismarck och... Prins Eugen var nog med på fler av deras... Du menar att den var alltid var eskorterade dem under deras uppdrag? Korrekt. Så, Von Adler, nästa. Astrid Lindgrens värld 600. Astrid Lindgrens värld 600. Han spelade Riddar Kato i filmen från 1987. Linus. Vem är Kristoffer Lee? Korrekt. Vad blir nästa? Vi tar 800, tack. 800. Till detta land för Harry Liljenkvast barn. Vad är skymningslandet? Linus. Vi tar vår blå planet för 400. Vår blå planet 400. Den djupaste delen av världshaven. Von Adler. Vad är Marianergraven? Ja, egentligen så är det skrivna svaret Challenge-djupet, men det är en del av Marianergraven. Kan vi acceptera det? Ja. Ja. Då accepterar vi det. Som sagt, formellt korrekt. Relativt jämnt mellan våra tävlande här. Von Adler, what will it be? Astrid Lindgrens värld för 1000. Astrid Lindgrens värld för 1000. Barbros allra käraste syster och drottning i Gyllene salen. Vem är Ylva Li från allra käraste syster? Lite glad över att jag fick in så pass udda frågor att inte ens Von Adler kunde svara på dem, ärligt talat. Det var obskyr. Inte för mig, jag växte upp med dem. Vad sa du? Olympen 800. Olympen 800, krigsstrategins gudinna som även gett namn åt en stad. Skogsmord. Vem är Athena?
Korrekt. Pallas Athena. Skogsmord. Vår blå planet 600. Vår blå planet 600. Vattnet i Östersjön faller under denna kategori. Von Adler. Vad är bräck? Korrekt. Von Adler. Vår blå planet 800. Vår blå planet 800. Bubblan som sprack i England på tidigt 1700-tal. Linus. Vad är södra havsbubblan? Korrekt. Vad tar vi härnäst? Vi tar vår blå planet för 1000, tack. Vår blå planet 1000. Hav med genomsnittsdjup på 3000 meter. Skogsmord. Vad är Atlanten? Korrekt. Det är helt korrekt. Vart ska vi resa härnäst? Vi tar snelhäst 600. Snelhäst 600. Trofast häst som dog med sin ryttare vid Lützen. Von Adler. Vem är Strife? Korrekt. Och det är mer eller mindre bara hans skinn som finns kvar på Livrustkammaren. Vart tar vi det här näst? Då kör vi Olympen 1000. Vi avslutar Olympen 1000. Han motsvaras i romersk mytologi av Neptunus. Skogsmord. Vem är Poseidon? Korrekt. Skogsmord. Snelhäst 800. Snelhäst 800. Alexander den stores häst som sades vara en argsint enhörning. Skogsmord. Vem är Bufala? Det är inte tillräckligt nära, jag är rädd. Bukefalos. Ah. Hästen i världshistorien som fått flest städer efter sig. Mer eller mindre. Vart tar vi hennes då, skogsmord? 90-talet på TV 200. 90-talet på TV. Dokusåpa som gav oss nya kändisar som Konstapel Melin och Robban. Von Adler. Vad är Robinson? Eller Expedition Robinson. Vi godkänner nästa. Då tar vi Snelhäst 1000. Snelhäst 1000. Kungens död, likväl hans död. Det är Snömanke från Sagan om ringen. Von Adler, du hade rätt senast. 90-talet 400 då. 90-talet 400. Programmet där Jalle och Heavy drog landet runt med Sofie Propp i hälarna. Och det är på rymmen vi letar efter. Jag måste ha klickat för tidigt. Det är mycket möjligt. Det kommer upp ett meddelande att du har tryckt och är i A600. Jaha! Alltså om det inte kommer upp ett meddelande, tryck igen helt enkelt. Tar vi 600 av Von Adler? Ja. Tävling ute vid franska kusten som sändes på svensk TV första gången 1992. Linus? Vad är Fångarna på fortet? Helt riktigt. Vilken vill du ha härnäst? 800, tack. 800. Musiktävling där allmänheten fick sjunga covers. Skogsmord? Vad är Idol? Inte det vi letar efter, dessvärre. Idol tillät även egna kompositioner. Det var Sikta mot stjärnorna. Som bara hade covers. Och då finns det bara 1000 kvar. Nöjesprogram där barn skickades utomlands tillsammans med Agneta Sjödin. Det låter inte så roligt. Vad är Jakten på den röda rubinen som gick i en säsong i 2 månader 1994 och marknadsfördes med barnet är utomlands och föräldrarna vet inte var. Jag var 2. Jag skulle inte ha blippat på den där musikan. Ja.
Ja, vi hoppar genast vidare till nästa, till Double Jeopardy. Men just nu så är det så att Limpovic har 2800, Von Aller har 2600 och Skogsmård har 2400. Kom ihåg att jag bara har 2400. Ja, just det. Jag fick 400 poäng som jag inte ska ha. Ja, men då gör vi ändå så att Skogsmård får börja. Okej. Krig och fred 400. Krig och fred 400. Polen och Hiroshima. Va? Linus? Vad är andra världskrigets början och slut? Vad är andra världskriget räknas som korrekt? Vilken vill du ha härnäst? Krig och fred 800. Krig och fred 800. Sarajevo och Versailles. Nu fattar jag hur den funkar. Linus? Och det första världskriget. Helt riktigt. Härnäst? Vi tar väl tredje. Prag och Westfalia. Skogsmård? Vad är 30-åriga kriget? Helt riktigt. Vilken vill du ha härnäst, Skogsmård? Vi tar snabbmat och dryck 400. Okej, vi tar snabbmat och dryck 400. Den mest grundläggande snabbmaten du kan köpa på varje torg. Linus? Vad är korv med bröd? Helt riktigt. Vad vill du ha härnäst? Det är inte sant längre. Det brukade vara det. Vad sa du? Vad är luftens hjälta 400? Två cykeltillverkare vars flygmaskin ändrade historien. Von Adler. Vilka är bröderna Wright? Helt riktigt. Då tar en krig och fred 1600. Krig och fred 1600. Alperna och Sama. Von Adler. Vad är andra puniska kriget? Korrekt. Krig och fred 2000. Krig och fred 2000. Bull Run och Appomattox. Linus. Vad är amerikanska inbördeskriget? Helt riktigt. Och vart vill du fortsätta? Vi tar vardag 400. Vardag 400. Inte ens lasagne förbättrar den här dagen enligt katten Gustav. Skogsmål. Vad är en måndag? Vad är måndag? Helt riktigt. Vart går vi härnäst? Ja, fortsätt vardag 800. Vardag 800. Grekisk och spansk kultur förkunnar att denna dag bringar otur. Linus? Vad är onsdag? Fel. Vad är tisdag? Skogsbord, du hade rätt senast, så? Svensk historia 400. Svensk historia 400. Med detta land var Sverige i personalunion mellan 1814 och 1905. Skogsbord? Vad är Norge? Helt riktigt. Fortsätt på svensk historia 800. 800. Kungen som mördades på en operaföreställning i Stockholm. Von Adler. Vem är Gustav den tredje av Holstein-Gottorp? Helt riktigt. Von Adler, du fortsätter. Svensk historia 1200. Svensk historia 1200. Område i Tyskland som Sverige ägde mellan 1648 och 1815. Linus? Vad är Pommern? Helt riktigt. Nej. Jo, Pommern är till... Vi ägde får Pommern. Vi ägde inte hela Pommern. Pommern anses ändå tillräckligt korrekt. Det hette svenska Pommern, inte svenska hirpommern. Nej, men vi fick området får Pommern. Det kan, må vara, men domaren dömer att Pommern är tillräckligt korrekt eftersom det var så det talades i vardagligt tal även på den tiden. Fair enough. Limpovic.
Luftens hjältar 800, tack. Luftens hjältar 800, ukrainsk legend från de tidiga dagarna av 2022 års ryska invasion. Skogsmård. Vad var The Ghost of Kiev? Riktigt. Vart vill du fortsätta, Skogsmård? Luftens hjältar 1200. Pilot som räddade alla ombord på planet genom att landa på Hudsonfloden. Vem var Sully? Helt riktigt, Skogsmård. Vart vill du fortsätta? Luftens hjältar 1600. Första gången han såg ett jetflygplan sköt han ner det. Vem var Chuck Jäger? Skogsmård, du hade rätt senast, så du kan fortsätta. Snabbmat och dryck 800. Snabbmat och dryck 800. Snabbmatskedjornas klassiker som används som index. Von Adler. Big Mac. Alldeles riktigt. Och vart vill du fortsätta? Snabbmat och dryck 1200. Snabbmat och dryck 1200. Engelsk favorit som serveras i tidningspapper. Linus. Vad är fish and chips? Alldeles riktigt. Vart vill du fortsätta? Musikvärldens djur 400. Nu försvann Skogsmård. Ja, jag försvann och hörde Adler säga snabbmat och dryck någonting och sen klipptes det och nu kom jag tillbaka. Jag verkar vara online. Ja, vi håller på att försöka få in dig igen. Dina poäng verkar fortfarande finnas kvar och allt sånt, så okej. Men du har om inte annars så antecknar vi att vi har 6400 just nu. Så jag har skickat dig igen en invite till spelet. Så vi borde vara okej. Okay. Jag har skrivit... Nej, nu stod det fail to connect version. Här är jättekonstigt. Har det alltså... Testa igen. Så, invite sent. Det kan vara så att du kan behöva connecta manuellt annars. Där har vi dig. Och så till dig. Och du har din plats och du har samma poäng. Ja. Ja. Jag missade helt och hållet förra frågan, men den... Det tycker jag att vi låter Skogsmård välja nästa. Ja, Skogsmård får välja nästa helt enkelt. Ja. Varda 1200. Varda 1200. Klassisk filmkaraktär med svart hår och flätor som knäpper med fingrarna. Von Adler. Vem är Wednesday Addams? Helt riktigt, eller onsdag. Von Adler. Vi tar Luftens hjältar 2000. Luftens hjältar 2000. Britt som flög mot Bismarck i Atlanten och stupade i strid mot tre tyska örlogsfartyg i Engelska kanalen året därpå. Vem är Edwin Esmond? Han fick ett Victoria Cross för det också. Flög som ledare för 6 Swordfish-plan mot 2 tyska slagkryssare och en tung kryssare. Under den så kallade Channel Dash. Von Adler. Vardag för 1600. Vardag 1600. Åskgudens dag och början på veckans slut. Linus. Ja, det är torsdag. Alldeles riktigt. Vart vill du härnäst? Vi tar vardag för 2000. Vardag för 2000. Denna dag kan vara både svart och den 13. Linus. Vad är fredag? Alldeles riktigt. Vart vill du härnäst? Musikvärldens djur, bara för att alla ska få höra hur dålig jag är på musik. Musikvärldens djur, band som sjöng om Hotel California där du kan skicka ut men aldrig lämna. Von Adler. Vilka är The Eagles? Alldeles riktigt. Vart vill du härnäst? Svensk historia 1600. Svensk historia 1600. Svenskt slag som kommer att revolutionera krigsföring i 200 år. Von Adler.
Vad är Breitenfeld? Alldeles riktigt. Glad att se att vi har samma åsikt om slagets betydelse för övrigt. Ja. Men den har vi i och för sig tagit från von Clausewitz. Så. Vi lyssnar alltid på utländska källor. Så svensk historia 2000 enligt von Adler. Och det är en dubbelchans! Von Adler fick nästa dubbelchans också. Hur mycket vill du satsa? Vad har jag? 9400. Men då satsar vi 6400. 6400 och vi visar. Under detta namn föddes Greta Garbo. Ingen jävla aning. Vad är Gustavsson? Hon föddes som Greta Gustavsson. Von Adler, vad vill du ha? Musikvärldens djur 800. Musikvärldens djur 800 och det är ännu en dubbelchans. Hur mycket vill du satsa? Ja, då satsar väl det 3000 vi har kvar då. Von Adler satsar de 3000 han har kvar. Och vi visar frågan. Ett av världens största band döpt efter bland de minsta djuren. Ingen aning. Jag ger dig lite tid till. Nej, jag kan inte. Ja, det fanns en tidräknare tydligen. Vad är The Beatles? Mm-hmm. Von Adler, vill du fortsätta? Långsamt. Snabbmat och dryck 1600. Den frågan har faktiskt stulit från ett äkta jeppar i program, så den är inte långsökt. Snabbmat och dryck 1600 då. Kolsyrad svart dryck som ofta serveras med snabbmat. Den säger inte om jag har bussat in eller inte. Nu. Det var jag som inte hade låst upp. Linus. Ja. Vad är cola? Alldeles riktigt. Linus, vart ska vi härnäst? Musikvärldens djur för 1200. Musikvärldens djur för 1200. Han sjöng om kyssen från en ros. Vem är Seal? Limpovic, du hade rätt senast. Jag försöker göra bort mig igen på musikvärldens djur, tack. Musikvärldens djur, han var född att vara vild. Vem är Steppenwolf? Och Linus? Vi tar snabbmat och dryck. Jag vågar inte ta den där. Den här rätten är populärast på nyårsdagen. Skogsmård. Vad är pizza? Alldeles riktigt. Och Skogsmård, du har inte mycket val här. Det blir musikvärldens djur 200. Det fann troden när de såg hennes ansikte. Vad är The Monkees? When I saw her face, then I was a believer. Jag har förlorat, jag har inte monkeys. Enligt mina anteckningar var det. Så, den sista frågan. Två sekunder. Den sista kategorin är medaljer. Och kan ni skriva in era bud eller behöver jag göra det åt er? Jag kan skriva in mitt. Jag tror att du får låna 2-3 tusen Adler. Så jag skriver in det åt dig. Okej. Eller någon, det ska finnas en lånemekanik. Men jag du kan skriva in åt dig eller Skogsmård. Jag har skrivit och jag har kunnat trycka på submit. Yes. Och kan du skriva in åt dig Linus? Det kan jag. Och jag har sett. Okej, okay, då visar vi final question. Medaljen finns i guld och silver och bärs i ett band där det röda symboliserar blod och det svarta sorg. Och då skriver ni in frågan i era textfält om ni kan. Men jag har ju bara ett chattfält. Där kommer det visas till alla. Nej, du har en liten ruta på på din spelplan. Har du en liten chattruta som du kan skriva in? Ja, men om jag skriver där... Nej, jag tror inte alla andra ser. Nej, men du skriver det fel nu. Du skriver det fel. Ja, det var den jag ser också. Jag ser ingen annan ruta att skriva i. Edit note, eller? Ja, det är den man skriver, eller? Det står enter your response. Jag ser inget enter your response. Jag har fått en liten ruta på min.
nere på där det står von Adler. Precis. På min övning. Vänta, måste jag zooma ut? Ja. Hur gör jag det nu igen då? Mushjulet. Ja, nej, för att jag har anteckningarna och då vägrar den ta det. Men per här... Nu. Där kan man skriva grejer. Men kan jag få... Tack. Har alla hittat den nu? Ja, ja, jag har hittat och skrivit. Däremot har jag inget submit, men det kanske funkar att bara köra. Ja, jag ser vad ni har skrivit. Jag vet inte om ni ser vad ni andra har skrivit. Jag ser bara det. Skogsmård, hur mycket satsade du? 400. Och du, ditt svar är? Vad är Victoria Korset? Och det är fel. Det var jag nästan säker på. Von Adler, du har satsat 3000 lånade kronor. Så om du har rätt så får du 3000 av huset. Vad är ditt svar? Vad är järnkorset? Dessvärre, det var inte rätt. Och Limpovic, du satsade? 3000. Och du, ditt svar är? Vad är järnkorset? Ah, dessvärre. Ingen hade rätt och svaret var Försvarsmaktens medalj för sårade strid införd 2011. Och det gör Linus även med de 400 vi behöver räkna bort för den felaktiga frågan till dagens vinnare med 9800 poäng. Så det är alltså svenska försvarsmaktens motsvarighet till amerikanska Purple Heart. Helt riktigt. Ja. Känns det som att så här, ja, det är en deskriptivt namn på medaljen, men och det där men är hur ska man komma ihåg det? Frågorna är inte meningen att vara lätta. Nej. Finalfrågan är nästan alltid rätt obskyr. Jo, såklart. Ja. I alla händelser, jag vill också säga att vi har nästan tagit upp exakt lika lång tid som ett riktigt Jeopardy-avsnitt. Vi ligger på 32 minuter just nu. Men jag tyckte att det här gick alldeles utmärkt. Så jag vill tacka alla deltagare för en trevlig stund. Och vid nästa tillfälle så kanske vi kan pröva om vi ska köra med någon av de andra metoderna, som till exempel att den som svarar fortast eller svarar med timing istället för random. Även om jag tyckte att random var rätt bra i att fördela antalet frågetillfällen. Så jag tackar er absolut för att ha varit med och spelat och ha en trevlig kväll allihopa. Ja, det är samma. Kör Valheim. Ja. Kör vi lite Valheim. Nej.